men då så. Hej. Igen, får jag väl säga. Jag tänkte spela tre stycken små bordalåtar. Jag kallar det så. Tre små bordalåtar. Som ett medley. Alltså tre låtar i rad. De här tre låtarna, de är ganska korta i sig. Och då kan man alltså sätta ihop dem. Man spelar varje låt ett varv bara och så slutar man med en liten snutt på första låten. Och i Borda och säkert på andra ställen så för att komma ihåg melodierna så satt man någon sån här knäpp text. Ju knäppare text desto lättare att komma ihåg. Så första låten det är alltså Se vad loppor mor har. Så finns det mer text också. Och andra låten Gäs gulfäll ut och fria. Och där finns det också mer text. Och tredje låten i A-dur där då, Alla kullor ute i Västman. Där finns det också mer text. Och det blir lite intressant tonartsbyte. Det blir G-dur, det blir D-moll och det blir A-dur. Så tillbaks till G-dur. Och det där är ganska bakvänt, för om man tittar på jazzmusik så det finns något som heter, kallas för kvintgång. Och den går alltid åt andra hållet. A-dur, G-dur. Alltså, nej, vad säger jag? Om man startar i A-dur så leder det till D som i sin tur leder till G. Och så spelar man, fast kanske i en B-tonart, B-dur eller S-dur. Men kvintgång går åt andra hållet. Men inte idag. Tre små bordalåtar med kvintgång åt fel håll. En annan intressant sak som jag upptäckte är att mitt sis i D-moll är något högre än mitt sis i A-dur. Jag hoppas att det kommer att framgå. Annars får jag väl göra om det. Så jag inte ljuger. Okej, tre små bordalåtar. Oh, vilket dåligt tag. Thank you.
lite sakta också en gång med utan drillar och sånt. Bara tonerna. G-dur-låten, alla loppor, C-mol-loppor, mor har. Börja med ett G-dur-akkord. Thank you.
också göra. Tack för idag.